Och på scenen så har vi Amy Diamond! Och det är så mycket bättre på så många sätt. Hur är julen för dig? Den är jättebra. Den är det? Ja. Mycket att göra? Ja, ganska mycket. Jag har en ganska stor familj så att det blir mycket att tänka på vad man ska köpa till vem och sådär. Aha. Ja. Ja, ja. Men ni gör inte sådana här julklappslek att ni köper en klapp och sen får man välja en, utan det är många klappar till alla. Ja, det blir mycket till alla. Så vi firar ganska mycket bara familj med mamma, pappa och sen alla mina syskon. Så. Mm. Ja. I övrigt i jul? Ska du sjunga någonting? Någonting? Ja, jag sjunger lite på olika julkonserter och sånt där och lite egna signeringsturné och lite sådär. Så det är jättekul. Det är roligt med jullåtar. Spännande. Kul att du är här. Du ska få tända. Det är tredje advent. Så att vi tänkte att du får vara våran, ja, vad heter det? Ljuständerska. Ljuständerska, ja. Hoppas jag. Ljusbringare. Måste ta i. Yes. Okej. Okay. Åh, nu skakar. Ja, precis. Nu, det är viktigt det här. Det är viktigt. Tack så mycket. Jag låste nästan ute. Oj, så. Oj då. Du får komma tillbaka och göra det fler gånger. Tack så mycket. Vi kommer att ha mer av dig, Amy, senare när du sjunger jullåtar. Ja.